kolla! Han har backstage fullt med grejer. Och jag ska klippa hans tung, klippa öron. Snart kommer han. Alla. Och göra kaos med er. Jag ska göra kaos med han. Akta din tunga. Tung. Tunga. Tung. Whatever. Som polisen fast större. Ja, större än polisen. Och han tar ditt efternamn. Och tar hans efternamn. Han är här. Jag ska göra kaos med han. För en gång de ska dö. Laserturken.